Nu är vi så glada att få presentera Nicola Neal. Welcome back to Sweden. Give her a hand. Vi lärde känna Nicola förra året, eller vi började lära känna henne då. Hon har startat Every Life, som är ett ministry, ett församlingsplanteringsrörelse kan man säga, i Uganda. Men nu bor hon i England och har ett annat nätverk där som heter Jovel, som betyder jubel, som handlar om jubelåret. Och deras vision är, jag skrev ner så jag säger rätt, för jag tycker det var så vackert. Att proklamera evangelium genom att hjälpa de fattiga och betjäna i andens kraft. Så jag är jättepeppad på att få höra dig och vad du vill dela med oss idag. Thank you for being here. Bless you. Good evening. Can you hear me? Oh, wow. God afton. Kan ni höra mig? I have been told by a few people that this black line. Jag har blivit tillsagd nu att det finns en svart linje här på estraden. I'm not allowed to cross it. Och jag får inte kliva över den. For the cameras. För då kommer kamerorna. I find this kind of hard because I love people. För jag tycker det är svårt för jag älskar människor. So I'm going to try and stay where I'm allowed. Så jag ska försöka hålla mig där jag är. I'm going to start tonight by asking you just to stand up again. Jag kommer be er ikväll att bara ställa er upp igen. And I'm just going to ask you to just close your eyes and just engage your heart once again with the Lord. Och jag kommer be er att blunda och bara kliva in i Guds närvaro igen. And just begin to lift up your voice and tell him how much you love him. Och att ni lyfter och talar med era röster och hur mycket ni älskar honom. Just start to pray out loud. Jesus, I love you. Bara be högt. Tell him why you love him. Tala om för honom varför du tell älskar him honom. He's done for you. Tala om för honom vad han har gjort för dig. Talk to him about his goodness. Prata med honom om hans godhet. His kindness, hans vänlighet. Jesus, we love you. Och Jesus, vi älskar dig. Lift your voice. Use your voice. Let's pray out together. Låt oss be högt ut tillsammans. Jesus, we worship you. Herre, vi ärar dig. Jesus, we honor you. Vi hedrar dig. Jesus, we lift your name high this evening. Vi lyfter upp ditt namn ikväll. Jesus, we give you the rightful place that you deserve. Vi ger dig din rättmätiga plats som du förtjänar. We are here for you, Jesus. Vi är här för dig, Jesus. We love you, Jesus. Vi älskar dig, we Jesus. We worship you, Jesus. Vi tillber dig, we Jesus. Bless you, Jesus. Vi välsignar dig, we glorify Jesus. You, Jesus. Vi ärar we're dig, all Jesus. About you, Jesus. Vi allt handlar we're here om dig, for Jesus. You only, Jesus. Och vi är would här för dig bara, endast. Jesus. Jesus. We love you. Vi älskar dig. May we never get tired of saying your name. Må vi aldrig tröttna på att uttala ditt namn. King Jesus. Kung Jesus. Beautiful Jesus. Sköna, underbara Jesus. Wonderful Jesus. Underbara Jesus. Powerful Jesus. Mäktiga Jesus. Merciful Jesus. Nådefulla Jesus. It's you that we love. Det är dig vi älskar. It's you that we adore. Det är dig som it's you that we älskar. Long for. Det är it's dig you som that I long efter. For, Jesus. Det är dig jag längtar efter, Jesus. It's just you that we bara want. Dig. Nothing else. Ingenting annat. Take the world, but give me Jesus. Ta hela världen, men take ge mig Jesus. Ta just allt, give me men Jesus. Ge mig Jesus. Holy Jesus. Helige Jesus. Thank you for your presence. Tack för din närvaro. Beautiful Jesus. Sköna Jesus. May your name be lifted high in this nation, Jesus. Må ditt namn lyftas högt i den här nationen, Jesus. May your name be lifted high in your church in this nation, Jesus. Må ditt namn lyftas högt i din kyrka i det här landet, Jesus. Your name. Ditt namn. Only your name.
bara ditt namn. The name above every other name. Namnet Jesus. Över alla andra namn, Jesus. All that we are and all that we have belongs to you. Allt vi är och allt vi har tillhör dig, Jesus. Nothing else for me but you, Jesus. Ingenting annat för mig men bara du, Jesus. King Jesus. King Jesus. Kung Jesus. King Jesus. We love your name. Vi älskar ditt namn. We love your name. Vi älskar ditt namn. Okay, you can sit down. Varsågod och sitt. We're gonna read a scripture. Kim's gonna read it to us, and then we're gonna dive into the message that I have for you tonight. Ja, vi ska läsa tillsammans från Johannes evangeliet 11. Vi ska läsa ett långt stycke, så har du en bibel med dig, slå upp den eller telefonen. Jag kommer läsa från Nu-bibeln. Johannes evangeliet kapitel 11. En man som heter Lazarus låg sjuk. Han bodde i byn Betania tillsammans med sina systrar Maria och Marta. Det var samma Maria vars bror Lazarus nu låg sjuk, som smorde Herren med välluktande olja och torkade hans fötter med sitt hår. De två systrarna skickade nu ett meddelande till Jesus: Herre, din vän är sjuk. Men när Jesus hörde det sa han: hans sjukdom ska inte sluta med döden, utan visar Guds härlighet så att Guds son blir förhärligad genom detta. Jesus älskade Marta, hennes syster och Lazarus. När han hörde att Lazarus var sjuk så stannade han kvar i ytterligare 2 dagar. Sen sa han till lärjungarna: låt oss gå tillbaka till Judén. Men hans lärjungar sa till honom: Rabbi, judarna försökte just stena dig. Ska du verkligen gå dit igen? Då svarade Jesus: har inte dagen 12 timmar? Om man går under dagen snubblar man inte, för då ser man denna världens ljus. Men om man går om natten, då snubblar man, eftersom man inte har ljus. Sen sa han: vår vän Lazarus sover, men nu ska jag gå och väcka honom. Hans lärjungar sa: Herre, om han sover så blir han snart frisk. Jesus menade att Lazarus hade dött, men de trodde att han talade om vanlig sömn. Därför sa Jesus rent ut till dem: Lazarus är död. Och för er skull är jag glad att jag inte var där, för att ni ska tro. Men nu måste vi gå till honom. Thomas, som kallades tvillingen, sa då till de andra lärjungarna: kom, låt oss gå med så att vi kan dö tillsammans med honom. När Jesus kom fram till Betania fann han att Lazarus redan legat i graven i 4 dagar. Betania låg ungefär 3 kilometer från Jerusalem, och många judar hade kommit därifrån för att trösta Marta och Maria i deras sorg över deras bror. Men när Marta nu hörde att Jesus var på väg gick hon ut för att möta honom, medan Maria stannade hemma. Marta sa till Jesus: Herre, om du hade varit här så hade min bror inte dött. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber om. Jesus svarade: din bror ska uppstå. Då sa Marta: ja, jag vet att han ska uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Men Jesus sa till henne: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och var och en som lever och tror på mig ska aldrig i evighet dö. Tror du det? Ja, Herre, svarade hon. Jag tror att du är Messias, Guds son, som skulle komma hit till världen. Efter att ha sagt detta gick hon därifrån, kallade på sin syster Maria och viskade till henne: mästaren är här och han vill träffa dig.
När Maria hörde det reste hon sig genast upp och gick ut för att möta honom. Jesus hade stannat utanför byn på den plats där Marta hade mött honom. Så när judarna som var i huset för att trösta Maria såg henne skynda sig trodde de att hon skulle gå till graven för att gråta, och de följde efter henne. När Maria kom fram till Jesus och såg honom föll hon ner vid hans fötter och sa: Herre, om du hade varit här så hade min bror inte dött. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som hade följt med henne också grät blev han djupt upprörd och skakad. Och han frågade: var har ni lagt honom? De sa: kom och se, Herre. Och Jesus fick tårar i ögonen. Då sa de som stod runt omkring: se hur mycket han älskade honom. Men några av dem sa: om han kunde bota en blind så kunde han väl ha hindrat dennes död. Än en gång blev Jesus upprörd och han gick till graven som var en grotta med en sten framför öppningen. Jesus sa nu: ta bort stenen. Men Marta, den döda mannens syster, sa: Herre, han luktar redan, för han har varit död i 4 dagar. Då sa Jesus till henne: sa jag inte till dig att om du tror så ska du få se Guds härlighet? Då tog de bort stenen. Sen såg Jesus upp mot himmelen och sa: Fader, jag tackar dig för att du har hört mig. Själv visste jag att du alltid hör mig, men för att alla människor, för alla de människors skull som står här, så säger jag det ändå, så att de ska tro att du har sänt mig. Och sen ropade han med hög röst: Lazarus, kom ut. Och den döde kom ut med både armar och ben inlindade i liksvepningen och med ansiktet täckt av en duk. Jesus sa då till dem: gör honom fri och låt honom gå. I love this story. It's a long one. Jag älskar den här berättelsen. Det är en lång berättelse. But it's a beautiful one and it's really worth reading it from the beginning all the way to the end. Men det är en vacker berättelse och det är verkligen värt att läsa den från början till slut. Now whenever I'm speaking, wherever I am in the world, I usually like to start with a story. Och överallt när jag reser runt i världen så tycker jag om att börja med en berättelse. Something that tells you something beautiful that Jesus is doing out in the world. En berättelse som kan beskriva det vackra i vad Jesus gör. And this afternoon I kept saying to Lou, shall I tell this story? Shall I tell this story? Och jag sa till Lou här, ska jag berätta den här berättelsen eller den här berättelsen? We have many stories of the dead being raised and the sick being healed. Vi har många berättelser om döda som uppstår och sjuka som blir helade. And we were like, that's not the right story, that's not the right story. Vi bara kom tillbaka till att det där var inte rätt berättelse och det här är inte rätt berättelse. And then when we're in worship, I knew which one to tell you. Och då, i lovsången så visste jag vilken jag skulle dela med er. I call it Patricia's story. Och jag kallar den för Patricias berättelse. One evening when I was living in Uganda, I'd gone out to Kampala to have dinner with my friends. En kväll när jag bodde i Uganda i Kampala så var jag ute för att äta middag med mina vänner. This was like not something we did often. It was a super big treat for us. I was dressed up, I was excited, and I'm like living my best life. Och det här var inte någonting som jag gjorde väldigt ofta, utan det här var ett speciellt, en högtid där jag klädde mig fint och det var verkligen en festtillfälle. And then suddenly my phone rang and I realized it was one of my staff team members, so I thought I should pick it up, you know. Och då ringer plötsligt min telefon och jag kan se att det är en av mina medarbetare och jag inser att jag borde nog svara på det här samtalet. So I'm like, hey, what's going on? Så jag frågar, vad är det som händer? And they said, Nicola, you need to come to the hospital now, come quick. Och jag blev omtalad, du måste komma till sjukhuset nu, fort. We had this little girl who lived in Katogo slum, her name was Patricia. Och vi hade den här lilla flickan som växte upp i slummen i Katogo. She was just gorgeous in every way. Som var bara underbar på alla sätt. She was about 2 years old at this point and we'd known her since she was born. Och hon var 2 år vid det här tillfället och vi hade känt henne sedan hon var nyfödd. And her mama had been outside her slum house and she was cooking beans in boiling oil. Och hennes mamma lagade mat
i liksom kokande olja utanför hennes lilla hydda. And she had tied Patricia on her back. You know how they have the babies with the little feet and they tie them on. Knutit fast sitt barn liksom så där, ni vet, som man med tyg på ryggen. And so Patricia is sat on her back watching what mama is doing. Så Patricia då, barnet, sitter på mammas rygg så hon kan se vad mamma gör för någonting. Mama leans forward over the vat of boiling oil. Och mamman lutar sig över den här grytan med kokande olja. And Patricia slips out and goes in head first. Och Patricia liksom glider ur och ramlar i grytan med huvudet före. So mama took her to the hospital, called the team and we ran. Och mamman tog dottern till sjukhuset, ringde mitt team och vi bara sprang dit. I will never forget that moment I walked into the hospital room. Och jag kommer aldrig glömma den stunden när jag klev in i det sjukhussalen. I walked in the door and there was the bed. Och jag gick in och såg sängen. And there's Patricia. Och där i ligger Patricia. Her whole body is covered in bandages except for one little hand and one of her eyes. Och hela hennes kropp är inlindad i bandage förutom ögat och en liten del av handen. She's covered in burns from head to toe. Och hon är täckt av brännskador från huvud till topp. And mama is just like walking around the room because she's literally losing her mind. She's deeply distressed about what's happening with her daughter. Och mamman liksom bara går runt i rummet och hon är skakad och stressad givetvis över vad som har hänt so hennes dotter. I walk straight up to the bed and I said to the doctor, can I touch her? Och jag gick fram till sängen och jag frågade läkarna, får jag röra vid henne? And he said, yes, if you do this and do this and do this. Ja, om du gör så här och så här och så här. And then I was able to put my finger into her little hand. Och så kunde jag lägga mitt finger i hennes lilla hand. And she curled her fingers around me. Och hon nöp åt mitt finger. And with her one eye, she's looking me straight in the eye. I hennes ena lilla öga så tittar hon mig djupt i ögat. And her breathing is not just like. Och hon andades häftigt. And I knew that outside of a miracle, I was watching this little girl die. Och jag visste att förutom ett mirakel så kommer jag att se den här lilla flickan dö. Mama comes round next to me. Mamman liksom kommer upp bredvid mig. And she came this side. Hon kom på den här sidan faktiskt. And I had this finger in Patricia's hand. Så jag hade mitt finger i lilla Patricias hand. And I had this arm around mama. Och min andra arm runt mamma. And I'm holding her up because she can't stand. Och jag liksom håller upp henne för hon klarar inte stå på sina egna ben. And I'm praying my best prayer. Och så håller jag i Patricia och ber min bästa bön. I love this little girl. I remember when she was born. Att jag älskar den här lilla flickan. Jag kommer ihåg när hon föddes. And mama is my friend. Och mamma, det är min väninna. And so we're in this moment, you know? Och vi befinner oss i den här stunden. And I knew. Och då visste jag. She was gonna die. Att hon kommer att dö. And I'm like, Jesus. Och jag, Jesus. Where are you in this moment? Var är du i det här ögonblicket? And I can only describe this to you as something truly supernatural. Och jag kan bara beskriva det här som någonting helt övernaturligt. Suddenly, both mama and I were so aware of the presence of Jesus with us. Plötsligt så var både mamman och jag så otroligt medvetna om Jesu närvaro med oss. It was as if he had come up behind us. And he had put his arms around both of us and he was holding us still. Det var som att han själv kom in i sjukhusrummet och omfamnade oss och höll oss båda två stilla. And suddenly everything that was happening in the room and the doctors and the nurses and the chaos, it all just disappeared. Och plötsligt var det som att allt det här kaoset med läkare och sjuksköterskor och allt som skedde liksom, det bara försvann. As we felt the arms of Jesus come around us and hold us. Och vi kände hur Jesu armar liksom omfamnade oss och höll oss. And he was ministering his peace and in his presence into a moment of pain and chaos. Och hur han betjänade sin frid rakt in i vår situation av smärta och kaos. His presence was more real than anybody else's in that moment. Hans närvaro var mer påtaglig än någon annans i det ögonblicket. As we held each other and he held us. När vi höll om varandra och han höll om oss. As we watched Patricia pass away. När vi faktiskt såg Patricia dö.
I can say to you with all integrity. Och jag kan säga till er med all integritet. That this was one of the most beautiful, painful and presence-filled moment that I have ever had the privilege of being part of. Det här var både en utav de mest vackra men smärtsamma ögonblicken som jag någonsin har fått förmånen att uppleva. Death is always swallowed up by life. Att döden alltid är liksom sväljs av livet. By the one who is life himself. Av honom som är livet självt. He is equally present in sickness as he is in healing. Han är lika mycket närvarande i sjukdom som han är and i helande. He is equally present in life as he is in death. This is true. Och han är lika närvarande i död som han är i livet, och det här är sanning. He is equally present. Han är lika närvarande. Beautiful Jesus. Sköna Jesus. Beautiful Jesus. Vackra Jesus. This story of Martha has been very, very precious to me over the last few years. Den här berättelsen om Martha har varit väldigt levande för mig de senaste åren. We're going to go quite deep tonight. Are you ready for that? Vi kommer djupdyka här. Är ni redo för det? I'm going to just like let you into my heart a little bit. Och jag kommer släppa in er in i mitt hjärta lite grann. And share with you some of the journey that I am on. Och dela med er den resa som jag är på just nu. Just because that's what Jesus asked me to do. Bara för att det var det Jesus bad mig göra. And we do everything that he tells us, right? Och vi gör det som Jesus ber oss om, eller hur? The story that Kim was reading earlier has been very precious to me for the last 4 years. Den här berättelsen som Kim läste nu, den har varit så betydelse för mig den senaste tiden. I have a very beautiful husband. We've been married for 30 years. Och jag har en mycket fantastisk man och vi har varit gifta i 30 år. But 4 years ago in the height of COVID he became critically ill. Men för 4 år sedan i COVID så blev han kritiskt sjuk. And for the last 4 years he's done this dance between critically ill to seriously ill to critically ill to seriously ill, and we just keep doing this. Och under de här 4 åren så har han gått från att vara svårt sjuk, tillbaka till svårt sjuk till sjuk, och den här dansen har gått fram och tillbaka. And there are very big question marks over his future. Och det finns stora frågetecken kring hans framtid. And the last 4 years for me have been years that have been full of kind of faith filled prayer and contending for life and healing. Och de senaste 4 åren har varit fyllda av trosviss bön där jag har liksom kämpat, stridit för livet. But also pain-filled moments of weeping and mourning. Men också perioder av smärta och sorg där jag har gråtit. And I feel like me and my family we kind of stood in the middle of these two, you know, constantly all the time. Och jag känner hur jag och min familj liksom dras och slits mellan de här båda hela tiden. And then 1 month ago he took another serious downward turn. Och så bara för en månad sen så blev det värre och han blev kritiskt sjuk igen. Och det här är så svårt. I'm just being honest, it's hard. Och jag bara är ärlig, det är svårt. I don't know what the future will be for him. Jag vet inte vad framtiden innebär för honom. But what I find in this passage of scripture with Lazarus. Men det jag finner i den här berättelsen om Lazarus. And what we can find together is a story of great hope but also great comfort. Det vi kan hitta en berättelse som berättar om ett stort hopp och också om stor tröst. I often say to people the last 4 years feel like they've been a very long hard night. Ja, det är som att de här sista 4 åren har varit en lång och svår natt. And it's not really, that's not just my story. Och det är inte bara min berättelse. Over the last few years since COVID, it feels like the world has been propelled into challenge and chaos. Och det känns som att hela världen genom COVID har liksom skjutits fram i bara kaos. We have a global economic crisis. We have war breaking out. Och vi lever i en tid där vi har ekonomiska kriser och krig som bryter ut. We have political unrest and all sorts of issues just everywhere right now. Politiska oroligheter och bara oro precis överallt.
is a challenge. Det är en utmaning. And I think many people in the world right now would say they're feeling lost, confused, frightened, bewildered, don't know what's going to happen next. Och många människor just nu känner sig förvirrade, vilsna, och liksom vet inte, ser inte vad framtiden and, and är. And here in this story we can find some keys for strength. Men i den här berättelsen så hittar vi liksom några nycklar för att hitta styrkan. Actually we can find some keys for life. Faktum är att vi kan hitta nycklar till livet. Because life will always conquer death. För att livet kommer alltid att besegra döden. Och det är sanning. So here you find Jesus and Martha and they're standing outside the tomb of Lazarus. Och här har du alltså Jesus och du har Martha, de står utanför Lazarus grav. And in her pain and in her grieving and in her mourning she starts to talk to Jesus. Och i hennes smärta, hennes sorg och hennes tårar så börjar hon prata med Jesus. And she's saying to him, "Where were you, Jesus?" Och så säger hon, "Men Jesus, var var du? Why didn't you come when I asked you to?" Varför kom du inte när jag bad dig? If you had been here, my brother would not have died. Om du hade varit här så hade min bror aldrig dött. How I thought you should. Varför kom du inte när jag bad dig? Eller varför agerade du inte på det sätt jag har tänkt? It's this beautiful, pain-filled human moment that we find her in. Och hon befinner sig i en sån vacker, mänsklig, smärtsam ögonblick. And then somehow in the kind of swirling mist of her pain and her grief. Och mitt i liksom den här virvelvinden av sorg och smärta. She begins to tap into this kind of transcendent bravery and courage. Så någonstans så liksom kliver hon och förvandlas in i någon slags mod. And she turns to Jesus and she says this sentence. Och så vänder hon sig till Jesus och säger så här. And she says, "But even now." Men ändå. Even now, you just have to say the word, Jesus, and my brother will rise. Men ändå vet jag even vad du ber om. These two words have become so important for my family. Och de här två orden, men ändå, over the last 4 years. Blivit så viktiga för mig och familjen de sista 4 åren. Even now. Men ändå. Even now he just has to say the word. Men ändå, du even behöver bara now, säga ordet. Though we stand in front of the grave. Men ändå, fast vi står här framför graven. Even now though we walk through the valley of the shadow of death. Men även om, men ändå, om vi vandrar i dödsskuggans dal. Even now when there are moments for our family where the grave feels so real and so overwhelming. Även nu när vi liksom vandrar liksom i skuggan av graven, när det som känns så påtaglig. Even now. Även nu. He just has to say the word. Så behöver han bara säga and ordet. Life will come. Så kommer livet. Life will come. Livet kommer. That's the word of the Lord over my husband's life. Och det är ordet över mitt life mans liv. Will come. Livet kommer. How life comes? Hur livet kommer? I don't get to decide that. Det är inte upp till mig att bestämma det. Jesus does. Utan det gör Jesus. But life will come. Men livet kommer. Because death is always swallowed up in life. För att döden sväljs alltid av livet. It's a spiritual principle. It's how it works. Even now. Även nu. And you find this conversation between a broken-hearted, grieving woman. Och så hittar man den här dialogen mellan en brusten, sorgsen kvinna. And a God who is not offended by our pain, our question, and our confusion. Och en Gud som inte är offended, förolämpad av en kvinnas ärlighet. What I love when you read this story is you hear very clearly what Jesus' heart response to her is. Och jag älskar när man läser den här berättelsen vad Jesus liksom svar till henne är. It's not one of rebuke or discipline. Och det handlar inte om att tillrättavisning. You read it, it just simply says this. It says Jesus wept. Utan det står att Jesus grät. This gives my heart so much comfort. Och det här ger mitt hjärta så mycket tröst. He is full of compassion. Han är så full av medlidande. He is the father of compassion and the God of all comfort. Han är fadern av medlidande.
I was going to Uganda about a year ago. Jag skulle åka till Uganda för ungefär ett år sedan. I was supposed to be going out to run a conference there. Och jag skulle åka ut för att hålla en konferens där. My husband was very, very sick. Och min man var svårt sjuk. And I was sat in the car in Heathrow Airport and I was just refusing to get out. Och jag satt i min bil på Heathrow flygplats och bara jag vägrade kliva ur bilen. And he was saying to me, babe, you need to go. You need to go and get your flight. Men min man säger till mig, du behöver kliva ur bilen. I was saying, no, I'm not leaving you. I'm not leaving you. I'm not leaving you. Jag svarade, jag kan inte lämna dig. Jag kan inte lämna dig. And I remember his words. They were so powerful. Och jag kommer ihåg vad han sa till mig och hans ord var så mäktiga. He looked me in the eye. Och han såg mig i ögonen. He said, Nicola. Och så säger han, Nicola. He never uses my name. When he does, I need to pay attention. Och när han använder inte mitt namn på det här sättet, Nicola, så när han gör det behöver jag vara uppmärksam. If you go to Uganda. Om du åker till Uganda. And you come back and I'm here. Och jag kommer tillbaka och jag är här. This is a win for me. Då är det en vinst för mig. But if you go to Uganda. Men du åker till Uganda. And I die. Och jag dör. And I'm not here when you get back. Och jag är inte här när du kommer tillbaka. This is still a win for me. Så är det fortfarande en vinst för mig. I'll just see you on the other side. Och jag kommer att se dig på andra sidan. All is life. Allt är liv. Death is swallowed up in life. Döden sväljs av livet självt. And he said to me, babes, you need to understand. Och han sa, min älskling, du måste förstå. In Jesus. Att i Jesus. Death is just a gateway into even greater life. I have no fear. Döden är porten in till ett större liv och jag har Now get fruktar out of inte. The car and go and fulfill your kingdom purpose. Så gå ur bilen och gå och fullborda ditt verk för Guds rike. He made it through. Och han klarade sig. But this is true. Men det här är en sanning. This is an uncomfortable message in some ways. Det här är ett obekvämt budskap på många sätt. But you need to hear the truth. Men ni måste få höra sanningen. Death is not failure. Död är inte ett nederlag. Death is just a gateway into even greater life. Död är en port till ett större liv. And death can come in many, many forms. Och död kan komma i många former. Are you with me so far? Är ni med mig så länge? Is everybody okay? Är alla okej? Like this is intense, I know. Jag vet att det här är lite intensivt. I don't know about Sweden, but in the UK for about the last 5 years. Jag vet inte hur det är i Sverige, men i England så är det så att under de 5 senaste åren. All of the prophets have been talking about Isaiah 43. Så har alla profeterna talat om Jesaja 43. In fact, I'm seeing it actually in many different places around the world. Och jag ser det faktiskt på många platser runt om på jorden. Where it says, forget the former things. Där det står, glöm det som har varit. Do not dwell on the past. Dröj inte kvar i det förgångna. Behold, I'm doing a new thing. Se, jag gör någonting nytt. Do you not perceive it? Det spirar, märker ni det inte? It springs up from the ground. Att det liksom spirar från marken. And all of the prophets are talking about this passage. Och det här of scripture. Är något som många profeter talar om. I'm not going to say nu. Much about it because I think John is talking about it tomorrow evening. Jag kommer inte nämna det mer så för jag tror John kommer att komma tillbaka till det imorgon. But I was saying to the Lord the other day, Jesus. Men jag sa till Jesus här, Jesus. I feel like how I imagined this to play out isn't quite what it's looked like so far. Jag bara upplever att det som jag har sett framför mig, det är liksom inte det jag ser just nu. If I look at the church in the UK and när jag tittar på kyrkan i England, I'm like, it's not really going how I thought it would. Så liksom, men det går inte riktigt som jag hade tänkt. Where are we in this passage of scripture, Jesus? Var befinner vi oss i det här skriften? And he said, oh, Nicola. Och så säger han, oh, Nicola, we're still in the perceiving part. Du fortfarande är märker det inte. You haven't begun to perceive it yet. Ni måste uppfatta det. You see, we must learn as the church. Vi måste lära oss som kyrka. To perceive what it is that God is doing. Att uppfatta vad det är som Gud gör. What the season is that He is bringing to an end. Att den årstid som han liksom för till sitt slut. And what the season is that He is initiating and He is beginning. Och vilken den årstid är som han får till att börja och som han vill and then as his fortsätta. Followers, and then, as his followers, och som hans efterföljare, we follow him in it. Så följer vi honom right? i det. We hear what God is saying. We see what God is doing. Hör vad Gud säger och vi ser vad han gör. And then we position ourselves
in alignment with it. Och sen positionerar vi oss i liksom linje med det. Och vi kommer liksom i överenskommelse med det. This is very, very important. Och det här är väldigt viktigt. Particularly for those of you who are leaders. Särskilt för er som är ledare. If you are a leader. Räck upp handen om du är ledare. This is very, very important. Det här är mycket, mycket viktigt. We must not try to finish his sentences for him. Måste sluta att avsluta meningarna åt honom. We must take the time that is needed. Vi måste ta den tid som to behövs. To hear his voice. För att höra hans to röst. To see what he is doing. För att se det han and gör. And wait until we do. Och vänta tills otherwise, vi what we're going to do, det. We're going to run around second guessing Jesus. Annars kommer vi gå runt och gissa oss fram till. And we're going to build systems and practices and structures and stuff. Och vi kommer liksom bygga våra egna strukturer based on what och organisationer. We would like him to do based on what we think we would like him to do baserat grundat på det vad vi tror och önskar att han ska göra. But it isn't what he's doing. Men han är inte vad han gör. And then we just have to dismantle it all and that's messy. Och då måste vi bara liksom ta sönder allt igen och det är bara so we have to hold our spiritual nerve right now leaders. Vi måste liksom hålla vår when we can't quite work it out. We hold our spiritual nerve. Vi håller vår andliga nerv. We listen. Och vi lyssnar. And we watch. Och vi ser. And then we agree. Och så kommer and vi överens. And then we'll see the kingdom come. Och då kommer vi then se Guds we'll see rike the komma. New thing born. Och då kommer vi se det nya we som have håller to determine på att födas. Och vi behöver se. What graves we learn how to stand in front of. Vilka vägar som vi står inför. And what things we call back to life. Och det som vi kallar tillbaka till liv. And what things we leave in the grave. Och det sånt som vi behöver lämna. I graven. Now I would dare to suggest to you and you might want to disagree with me. Och jag kommer föreslå du kanske inte håller med mig. That there are some things over the last 5 years. Att det finns saker som under de fem senaste åren. Since COVID and all of that chaos. Sen pandemin och allt det här. That Jesus som Jesus has put to death. Har faktiskt låtit dö. Now please hear me, I am not talking about people. Och hör mig noga nu för jag pratar inte om människor. But nu. I am talking about systems and practices and structures. Det, utan det jag pratar är system, organisationer och that liksom the Lord principer. Is bringing to death, leading to pass away in a sense. Som behöver att liksom dö. And we as the church. Och vi som kyrka. We have to determine what needs to stay in the grave. Vi behöver se och urskilja vad som behöver förbli i graven. And what we should be calling resurrection life. Och det som vi borde väcka till liv igen. Some things that have died need to stay dead. Några saker som har dött behöver förbli döda. As the church were not very good at that. Och kyrkan är inte så bra på det här. But seasons are biblical. Men årstider är seasons bibliska. Begin, årstider börjar. And seasons end. Och de tar slut. We need to determine the difference. Och vi behöver förstå skillnaden. What I find fascinating about this story with Lazarus. Och det jag finner så fascinerande med den här berättelsen om Lazarus. Is when Jesus stands in front of Lazarus's tomb. När Jesus står framför Lazarus grav. There would have been many, many bodies in that one tomb. Så fanns det många kroppar i den graven. Tombs were built into the hillside, into the rock. Och gravarna liksom man grävde ur dem ur klippan. And they were tall enough for you to walk in and for you to walk out of. Och de var liksom höga nog för en människa att gå and rak lång in i. People would come and they'd lay their dead friend or relative into the grave. Och så begravde man sin döda vän eller släkting i and den. And they would stack them on top of each other. Och så staplar man dem. They would leave the body there for 1 year. Och så lämnar man kroppen där under ett år. And the body år. Would decompose and all of that horrible stuff. Och kroppen förmultnar och ni and vet then they att would come and they'd collect the bones, take them away and stick them in a hole in a wall. Och så samlar man ihop benen och liksom kanske stoppar in dem i olika hål i en vägg. When Jesus was standing outside the tomb that Lazarus was in. Så tänk er när Jesus står utanför graven. Lazarus was not the only dead body in the ground. Så var Lazarus inte bara den enda döda kroppen där inne. Now Jesus could have stood there and gone, "Come forth." Men Jesus hade kunnat stå och bara säga, "Kom ut." And been very non-specific about the whole thing. Och varit inte så specifik över det. And every single body I think in that grave would have come back to life alla again. Alla kroppar där inne förmodligen hade kunnat like night of the walking in. Dead, you know. Och kanske liksom very scary. Ja.
He didn't do that, did he? Levande döda får komma fram. He stood outside of that grave. Men det gjorde han inte. Han stod utanför graven. And he knew exactly what he was calling life into. Och han visste vem han kallade tillbaka till liv. Och han sa Lazarus. Come forth. Kom ut. We need to get better at this. Och det här behöver vi bli bättre på. We need to get better at understanding what graves to stand in front of. Vi behöver förstå vilka är gravarna vi står framför. And what dead things to call back to life. Och vilka döda saker vi behöver kalla tillbaka till liv. And I don't know whether you are standing in front of a grave right now. Och jag vet inte om du står inför en slags grav just nu. And graves look like many things. Och en grav kan se ut som många saker. It may be the grave of a career. Det kan vara en grav av en karriär. A grave of a relationship. En grav av en relation. A grave of your finances. En grav av din ekonomi. It may be a grave of sickness, like it is for my family. Eller en grav av sjukdom som det är för min familj. I don't know what the grave is that stands in front of each one of you. Och jag vet inte vilken din grav är. And to be honest, that in a sense that's not really that important. Och egentligen så är det inte det som är så viktigt. But what is very important. Men det som är is how you position yourself in front of it. Det är hur du positionerar dig framför graven. As Jesus does. Precis som Jesus gör. If we are going to be the resurrection people that we are called to be. Om vi ska vara det uppståndelsefolk som vi är kallade att vara. We must get better at discernment. Så måste vi bli bättre på urskiljning. I'm just listening to the Holy Spirit. Jag bara lyssnar på den helige ande. My husband. Min man. He reminds me regularly. Han påminner mig regelbundet. He will say to me, babes. Han säger till mig, babes. Death is not failure. Död är inte ett nederlag. It's promotion. Utan det är en befordran. I pray with all of my heart that Jesus will heal him, and I know that he can do it. Jag ber med hela mitt hjärta att Gud helar honom, för jag vet att han kan. But if he doesn't, there's no fear in that. Men om han inte gör det, så finns det ingen fruktan i det heller. Because in Jesus, death is only ever a gateway into greater life. För att i Jesus så är döden bara en port in till ett större liv. Hearing the heart of what I'm trying to say to you. Förstår ni i ditt hjärta vad jag försöker säga? I just trust Jesus. Jag bara litar på Jesus. Jag litar på Jesus. I trust Jesus with my husband. Jag litar på Jesus för min man. Jag litar på Jesus för mina barn. I trust Jesus with my future. Jag litar på Jesus för min framtid. I trust Jesus with my heart. Jag litar på Jesus av hela mitt hjärta. I trust Jesus. Jag litar på Jesus. I had a sabbatical recently. Och jag hade en faste period. Do you have sabbaticals in Sweden? Ja, sabbatsperiod. I've been in church leadership for 25 years. This was my first one. Och jag har varit i 25 år and they i gave som församlingsledare. Me 4 weeks and I was so excited. Så jag fick 4 veckor som en sabbatsperiod. So I had these 4 weeks just me and Jesus. We just walked every day. We talked every day. Just me and the Lord. It was like it was so good. Jag hade 4 veckor där jag liksom bara hängde med Jesus, gick med I honom, samtalade med loved honom. It. Och jag bara älskade one day det. I was out walking having a great time. Och en dag så var jag ute och promenerade and I was singing, och hade fantastiskt. And kind of minding my own spiritual business. Och jag liksom bara var för mig själv i min andliga. And suddenly, I heard the Lord. Och plötsligt så hör jag Herren. And he went, Nicola. Och han säger så här, Nicola. I stopped. Och jag stannade till. When you hear his voice, you need to listen, right? För att när man hör hans röst så behöver man ju stanna till. I stopped in the middle of the street. I was like, yes, Jesus. Jag bara stannade där jag var och säger, ja, Jesus. And he said to me, you have a lot to be thankful to Africa for, don't you? Och så säger han till mig att du har så mycket att vara tacksam till Afrika för. I felt very nervous at this statement. Och jag var väldigt nervös. I knew there was something else that was coming, you know. För jag anade att det var något annat som var på väg. So I said, yes, Jesus, I have so much to be thankful to this beautiful continent for. Så jag sa, ja, Jesus, jag vet, jag har så mycket att vara tacksam för den här vackra kontinenten för. And he began to say to me,
Africa has shaped your heart. Och så säger han att Afrika har format ditt Africa hjärta. Africa has shaped your marriage. Och det har format ditt Africa äktenskap. Africa has shaped your children. It shaped your ministry. It shaped your life. Afrika har format din tjänst, you din have familj, so dina barn. Much to be du har så mycket to Africa att vara tacksam för från Afrika för. I'm like, yes, Jesus. Ja, Jesus. And then he said to me. Och så säger han till mig. That season is over now. Den årstiden är slut nu. I was like, what? Och jag bara, my heart started to pound. Och mitt hjärta började These slå. These are my people. Men det här är ju mitt folk. This is my family. Det här är min familj. I've spent most of the last 15 years in the dirt with the poor in Africa. Och jag har ägnat de senaste 15 the Lord åren going, i smutsen. Yeah, that season is just finished now. Bland mitt folk, bland I was de fattiga. Like, what? Men den här årstiden är like, slut. Lord, I don't want that. Men så säger jag, men herre, det, I don't know jag vill how I inte. Feel about that. Jag vet inte hur jag känner för det. And he was so kind. Men Jesus, han är så god. And he said, Nicola, och så säger han, Nicola, this season has to come to an end. Den här årstiden behöver komma for till slut. A new one to begin. För att en ny ska kunna börja. I'm taking you out of Africa. Jag kommer att ta dig ut ur Afrika. I'm taking you into Europe. Och så kommer jag ta dig in and i Europa. I said I don't really want to go there. Men du säger att jag vill egentligen inte åka dit. But I say yes because we always say yes to Jesus. Men jag säger ja för jag säger alltid ja till det Jesus säger. When something ends, something begins. När någonting kommer till ett slut så är det också att någonting nytt börjar. However death comes, it's always a gateway to greater life in the kingdom. Hur död än kommer så är det en port in till ett nytt liv This i Guds true. Rike och det här är sanning. The Lord determines the times and the seasons, det är not Gud man. Som bestämmer tider och stunder. Let's stand up. Låt oss stå. We have time for ministry. Vi har tid för betjäning. Yeah, do we? Yeah. Okay. I know that this is an interesting message. Och jag vet att det här är ett intressant budskap. And I would rather stand here and tell you stories of when we see the dead people come back to life because these are really fun moments. Det finns så mycket i mig som har mycket hellre hade berättat om döda människor som blir uppväckta till livet. My conviction for you as the Church of Sweden. Men min övertygelse för er som kyrkan i Sverige. Because you are representatives of the Church of Sweden. För ni är representanter för församlingarna i Sverige. The church is not a building or an organization, it's a group of people who love Jesus. För kyrkan i Sverige är inte byggnader utan det är människor. My conviction Jesus. For you as the Church of Sweden. Och min övertygelse för er som kyrkan is i Sverige. Is that the Lord is wanting to take you into a new season? Att Herren vill föra er in i en ny årstid. But in order for you to go in, you have to come out. Men för att ni ska kunna kliva in, så måste in ni också kliva ur. In order for the new to be born, the old has to pass away. För att kunna gå in i det nya, så måste det you som can't har live with one gått foot here and then one förbi. Foot over here doesn't work. It won't work for you. Det går inte att leva med ena it won't benet work i det ena och andra. It won't work for Sweden. För det kommer inte att fungera för Sverige. And you have a job to do. Och ni har ett arbete att göra. You have a holy commission. Ni har ett heligt uppdrag. When Lazarus came out, he was fully alive, yet wrapped in the grave clothes. När Lazarus kom ut ur graven så var han svept. And Jesus turns to the people around him. Svepningen fortfarande. Och and he says, now go and take off the grave clothes. Och Jesus säger, gå och ta av honom hans gravkläder. I don't think I would have volunteered for the job. Och jag vet inte om jag hade anmält mig som fri. För det jobbet. Unwrapping a body that's been dead and decomposing for 4 days. Att liksom packa upp en kropp som har varit på väg i förruttnelse i 4 dagar. It was going to be messy. Det var säkert. It was going to be a bit, yeah. Bleh. Ja, lite. But Jesus commanded it. Men Jesus befallde det. And he still commands it today. Och han befaller fortfarande det idag. And this is the word that I have for you. Och det här är ordet som jag har för er idag. Go take off some grave clothes. Gå och ta bort några gravkläder. Sweden needs you to stand up. Sverige behöver er att resa er upp.
It is a new day. I am prophesying it. It is a new day for the Church of Sweden. Och jag profeterar nu att det är en ny dag I över Sverige. I feel it in my bones. Och jag känner det I mina. It is a new day for the Church of Sweden. Att det är en ny dag för so Sverige. So let's leave the old ways behind. Så låt oss lämna let's de gamla leave the old sätten things bakom behind. Oss. All of the things that we loved, all the things that were beautiful in their season, all the things that we've held on to. Let's choose to leave them behind and step into the new. Allt det som vi älskar. Det värderade satte högt allt det som vi så lämnade bakom oss. Let's get busy. Och låt oss sen bli fullt upptagna. And go and take some grave clothes off this nation. För att gå och ta av gravkläderna. And it may be costly. Och det kanske kostar på. And it will be messy. Och det kommer vara rörigt. And you may have to tackle with a corpse or two. Och ni kanske måste dela med några lik eller två. But freedom will come. Men frihet kommer and life att komma. Will rise up. Och liv kommer and att uppstå. Transformation will break och förvandling out. Kommer att ske. This is the promise on the other side. Det här är löftet för andra Things sidan. Have to die in order for something to live. Saker behöver dö för att nya something saker ska uppleva. Something has to pass away in order for something to be born. Oh, I went over the line. Saker behöver dö för att ja. Coming to the light. Am I making any sense? I'm making sense in my head. Am I making sense, Hans? Ja, är det här verkar det förnuftigt för er? You see, on the other side is life. För på andra sidan så finns det liv. And life in all its fullness. Och liv I all dess fullhet. We just have to cross over the line. Och vi behöver kliva över linjen. Let's just hold out our hands and ask Holy Spirit to come. Så ber vi we're going to do a bit of a brave thing tonight and we're going to let go of some things. This och vi ska göra något modigt ikväll. Vi ska släppa taget om lite olika this saker. Is just the beginning of the journey that I think he wants to take you on over och the next few days. Det här är början på en resa som jag tror att han vill leda er på. I'm just going to invite the Holy Spirit to come with us. Bara heligande. Holy Spirit. Heligande. We love you. Vi älskar dig. Come. Kom. Fill the room with your presence. Fyll det här rummet med din närvaro. Now let's just wait for a moment. Och så väntar vi bara en stund. Come, Holy Spirit. Kom, helig ande. Jesus. For some of you, there is a wrestle in your heart that's been going on for some time now. I några av er ser det som en inre brottning I ditt hjärta som har pågått en tid. And you know that there are things that you need to let go of. Och du vet att det finns saker som du behöver släppa taget om. If that's you, om det är du, right now in your chair where you are, just pray, surrender it, let it go and lay it down. Där du är vid din stol, så ge det till Jesus, bara överlämna dig och det till honom. Just say, give it to you, Jesus. Bara säg, jag ger det till dig, Jesus. I surrender it to you, Jesus. Jag underordnar, jag bara överlämnar det till dig. My husband says all of the time. Min man säger hela tiden. I don't know why this is happening to me. Jag vet inte varför det här händer mig. I don't know many things. Och jag vet inte många but saker. This I do know. Men det här ett vet jag. He is good. Han är god. And he is faithful. Och han är trofast. And he is trustworthy. Och han är pålitlig. This is true. Det här är sanning. He only has good things for you. Och han har bara gott för dig. If he is asking you to lay down something, it's for your good. Om han ber dig att lägga ner någonting så är det för ditt it's bästa. It's for your good. Så är det för ditt bästa. Love himself älskar is your honom. Reward. Är din belöning. I can hear this little song going round in my head. Och jag hör som en liten sång som spelar I mitt huvud. And it says, som går. There is no fear in love, nothing to be scared of. Det finns ingen fruktan, det finns ingenting att vara rädd för.
There is no fear in love. Det finns ingen fruktan I kärlek. Nothing to be scared of. Ingenting att vara rädd för. The one who is the lover of your soul. Den som är din själs älskare. Who knows you better than you know yourself. Som känner dig bättre än dig själv. Is going to take you by the hand and lead you forward into himself. Kommer att ta dig vid handen. This can only be good. Och leda dig in I det som bara kan vara av godhet. If you know that you need to lay some things down or let some things go. Om du är den som vet att du behöver släppa taget och låta saker gå. We're going to do a few things, but this is the first one. Men det här är den första saken vi ska göra. I'm going to invite you to come out of your chair now and as a sign, as a declaration, and just come and stand here. Och som en tecken på att du tar det här steget. Just as a declaration between you and Lord, I need to leave these things behind. Come forward now. Jag lämnar saker bakom mig för att kliva in i det som du har. To the Lord. Så kom fram du som känner att det här är du. Kom fram och bara ställ dig. Just if you can come right to the front. Kom hela vägen fram så att vi gör plats för många. It's a beautiful thing to die. Det är faktiskt en vacker sak att dö. It's a beautiful thing to die for Jesus. Att få dö för Jesus. To lay things down on the altar. Att få lägga ner saker för honom. To lay yourself down. Att få lägga ner sig själv för honom. Dietrich Bonhoeffer used to say. Dietrich Bonhoeffer brukar säga. When Christ bids a man come, he bids him come die. När Kristus ber en människa komma, så ber han honom kom och dö. It's a beautiful thing to die for Jesus. Och det är en vacker sak att få dö för Jesus. Just hold open your hands. Så håll fram, höll upp era händer. Say here I am, Jesus. Och säg här är jag, Jesus. Här är jag. Everything is yours. Allt tillhör dig. Allt tillhör dig. Holy Spirit, I ask you to come and move. Så helige ande, kom och rör dig. Thank you, Jesus. Tack Jesus. Shira bara sonda da da da. Kiana mo shonda da mo sokora. Jesus. Father, I pray for a spirit of courage and bravery. Herre, jag ber om en ande av mod. That we would be those who follow wherever you lead. Att vi får vara de som följer dig vart än du än leder. Whatever the cost. Oavsett vad kostnaden är. Whatever the sacrifice. Vad offret än må innebära. I just release it on you right now. Jag bara förlöser det modet över er just nu. Bravery and courage. Bravery and courage. Mod. Blue. Bravery and courage. Mod. Shiaraba sondaraba kiaraba. All for you, Jesus. Allt för dig, Jesus. For your name and for your kingdom. För ditt namns skull och för ditt rike. We're not going to rush. There's more we're going to do, but we're not going to rush. Vi kommer inte rusa, vi har inte bråttom. Because this is very important. Det finns mer vi kommer göra ikväll, men det här som sker nu, det är väldigt viktigt. This is the altar that he pours himself out. Det här är altaret liksom där han utgjuter sig själv. All for you, Jesus. Allt för dig, Jesus. We say yes to your plan. Vi säger ja till dina planer. Ministry team, if you could just start to move around, I would be very grateful. Så förbönstibet, ni får gärna komma och börja röra er. Please just gently lay your hands and just bless what the Holy Spirit is doing. Försiktigt välsigna det som den helige ande redan gör. Keep your words to a minimum. Håll era ord liksom begränsade, utan bara välsigna det Gud gör. Just bless them. Välsigna dem. There are some people here who have been through a grief or a trauma. Det finns några av er här som har gått igenom en djup sorg eller till och med trauma. Where something has happened to you outside of your control. Där någonting har hänt som är bortom din egen kontroll. And
And however much you try, you're kind of stuck in that grief and that pain. Hur du än försöker så har du liksom fastnat i den smärtan och den sorgen. It's like those grave crows that just wrap themselves around you. Det är som att de här gravkläderna bara lindar sig mer och mer runt dig. But tonight the Lord wants to come and set you free. Men ikväll så vill Jesus befria dig helt. And lift off the grave clothes. Och lyfta av dig gravkläderna. If that's you and you're not already here at the front, come forward because we want to pray. Om du och du inte redan står här framme så ber jag dig också att komma fram, och det finns gott om plats både på höger och vänster sida. Just going to take authority over those grave clothes. Och jag bara tänker ta auktoritet över de gravkläderna. So in the name of Jesus. Så i Jesu namn. I take authority over grief. Tar jag auktoritet över den sorgen. Where it's become an identity. Där sorgen har blivit en identitet. Pain and sorrow where it's become an identity. Där sorg och smärta har blivit en identitet. And I lift it off of you right now in Jesus name. Lyft det av dig. I break its power off of your life and I call you into freedom. Bryter den makten i Jesu Kristi namn. I call you into life. Och you were not born for the grave. You were born for life. Du är inte and I call graven, you into life right now in Jesus' name. Och jag kallar dig till liv just nu i Jesu namn. Life comes. Livet kommer. Life comes. Livet kommer. Shikore yarabarara shinarai. Prayer ministry team, you need to move quite quickly, I think. Please make sure that everyone is prayed for. Ni bara går ganska snabbt och välsignar olika människor. Come Holy Spirit, come Holy Spirit. Fill them. Honor this sacrifice. Shikorarabarai. Yes, Jesus. For some of you, det finns några av er. As I was just talking at the end about what the Lord is speaking over Sweden right now. Som när jag pratade om det som Gud you felt something har för begin Sverige. To kind of like rise, faith begin to rise in your spirit. You're like, yeah, så I kände feel du it. I en igenkänning av att tro eller någonting väcktes till liv inom dig. If that's you, just put your hand up for me so I som can see where you are. Så bara räck upp like, din hand like, där du är. I can feel the heart of God for my nation. I want to pray Sverige. For you. Come forward. Maybe come over this side so we can see where you are. Så kom i det här hörnet på våran högra this sida, eran vänstra. If you're like, yeah, så finns det gott om plats. I feel something. The Lord is birthing. Come here. Come quickly. Kom fort. I need some prayer ministry team to move and you just om lay hands. Om det finns några kvar i förbönsteamet eller andra som också vill. Hans, you should come here and pray. Hans, kom och where's be John för. Where's John Coles? He should come here and Anne. You just hold out your hands. I'm just going to pray for the power of God to come upon you and to fill you and equip you to take your place in what it is that God is doing. It's not about my prayer. It's about the Holy Spirit. So just open your hands, close your eyes, and allow the presence of come, Holy Spirit. Come in your power. Come in your anointing. Kom heligande, kom med din kraft och kom med din smörjelse. We say yes to your plans for Sweden in Jesus name. Vi säger vårt ja till dina planer för Sverige. We say yes to your plans for Sweden. Vi säger ja till dina planer för Sverige. And we break agreement. We break agreement. Vi bryter den överenskommelse. With everything that the enemy has initiated over this nation. Med allt som fienden har för det här landet. Even everything that religion has initiated to. Religiös. And we say no more in Jesus' name. Så säger vi inget mer av det i Jesu namn. No more in Jesus' name. Inget mer i Jesu namn. And Holy Spirit, I ask that you would come with your power. Jag ber att du kommer and with your fire. Kraft. And fill them fyll and anoint them for the task at hand. Smörj dem för den tid som ligger framför. Now just wait. Vänta. Just wait. Bara vänta. The Holy Spirit is here and he's moving. Helige Ande är här och han rör sig just do nu. Do not rush. Ha inte bråttom.
sometimes he comes like this sea, you know, he comes and then he pulls back and then he comes again. Just keep waiting, he'll come in more power. Så rör sig Guds ande lite som ett hav, som är vågor som liksom rör sig fram och tillbaka. Thank you, Jesus. Tack Jesus. Father, we speak your word of life over Sweden. Herre, vi talar ditt ord we speak your word over, of life over the church of Sweden, vi over your people. We call them into life in Jesus' name. We call them into resurrection life and power in Jesus' name. Kraften I ditt namn, we Jesus. Speak to this nation and we say, rise up from your grave vi talar and live till den här nationen, och vi in säger, the abundance of the kingdom. I Guds överflöd. Guds rikes överflöd. Thank you, Jesus. Tack Jesus. Thank you, Jesus. Tack Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Worship team, maybe you could just sing something.